Hej och välkomna till en ny video. Oj, jäklar. Hej och välkomna till en ny video. Idag har vi blivit ett skitlångt tur av dagens number block. Eller hur, Tage? Vi är precis på väg till skolan. Så Tage har köpt sådana number blocks. Sådana här. Man älskar number blocks. Och ja, så vi tänkte vi gör detta. Och så ja. Så vi har byggt ett jättehögt torn. Det finns olika. Eller hur, Tage? Här är jobbigt. Hallå, så många block där. Så många likes ska vi få på denna videon. Är vårt mål, eller hur, Tage? Och snart kommer vi doppa Mentos i cola. På sommarlovet, typ. Och ni kommer snart få se med videot med Vilgot och min lillebror Tage. Om ni gillar fotboll så tycker jag att ni ska kolla in min fotbollsvideo och lite sådana grejer. Sen ska jag också visa hur jag gör egna ploppits. Jag har precis gjort den. Men nu börjar vi räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Men ta i din lilla god. Sorry. Okej, hallå. Vi måste stoppa videon där för den har rasat. Okej, vi var på 27 där. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Får vi börja klart videon? Vad var vi på? 78, nej, 70, 83. 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 30, 30, 90, 90, 91. 91 likes ska vi få på denna. Och nu kommer vi till det sista på denna YouTube-videon. Vi ska smasha hela tornet. Tage, nu får du ta över filmningen. Nu ska vi smasha hela tornet. Tage, nu filmar du bara på tornet. Okej? Sorry. Skit. Men om du bara släpper den. När jag ser till. Och tar den bra. Upp, is upp. Skit. Men Tage håller inte ordentligt. Ja, men det är Tage som håller på. Men Tage, du kan inte böja den. Tage, du får putta den framåt så brum. Jag vill. På tre. 1, 2, 3, putta. Det var allt för denna videon. Hejdå.